So. Good luck, everybody. Oh, jag har glömt papperskorg också. Då får jag tänka lägga ner med fotbollen så jag hinner öppna för er. Jag får flytta seriematcherna. Tumlåda. Vi börjar med Ducks and I'm Ducks. Jonas Hiller, numrerad till 85. Decoy och base. Jag tror det är någon inställning, för den funkar jättebra när man kör på typ Skype och sånt. Så det är nog jag som har varit inne och pillat på någonting. Winnipeg Jets, nummer 1999. Andrei Pavelec. Decoy och en base. The Blues, Ty Ratty, rookie, nominerad till 999. Decoy on base. Ja, det är alltid gött att bli hånad lite grann emellanåt. Så man vet, man inte är någonting här i livet. En Ruby till Montreal. Den är numera 599. Vincent Damhus. Oskar Klefbom, Ruby, rookie, nummer 499. Två base. Det är så nice ut. Anaheim på sin andra träff. En triple jersey på bland annat Hampus Lindholm, Cam Fowler och Corey Perry. Tundra Trios heter den veckan. Nummer 182 på Rookie Redemption,
ska vi kolla vad det är för något. 14-15 artifacts det. Och ett 8-2 är Columbus och Kirby Reichel. Det borde vara du. Frozen Artifacts, Michael Grabner till Islanders såklart. Decoy, wet base kort. Philadelphia Flyers. Peter Forsberg. Nice. Foppa. Och sista facket. Ingen chock där heller. Det var en besvikelse. Tampa Bay Auto JT Brown. Det var allt. Det var ingen vidare box där faktiskt.